som den stora denna, men Arjen vill färra komma till Ekvall, så här vi finns och en gäst att träffa er vi är livande redaktioner, Tjakon, som vill häva Norrlundsson. Det här är Halgeir Vinterpålsen. Välkommen, du får hänga det. Tack för det. Halgeir, du är kända vindelövssäkförare ur huvudstaden. Gåste berätta till att en mäver som du kommer till Klagsvigar och hundrar får hänga det till någon lokalbläge. Alltså jag är känd kanske för inte långt sen det går sen nu, men jag har haft några klagsvig och klagsvingar att göra min arbete. Där kan stå alla kölpr och alla tajr och ja, och vi tar chans väl och lever och satt med John Williams, så det är helt naturligt att jag ska inte komma till klagsvingar, det är klart, ja. Du har bo i huvudstaden och visst är vi inte helt utan om att ha som idé av sin till spoilage-ingen som har varit mellan huvudstaden, huvudstadspressen som man lever kallar det och lokalpressen här i norra. Har vi till som säkerare i havn och sin fyllt vi av Norrlundsson? Ja, så mer fyrir nu till att jag har nekva tog som vi skriver är så fjock och det är tumt att läsa det här. Och det som vi sent är sen. Jo, alltså det är stort att det är synd av kapping, annars vi ju stoppar allt upp. Ja, det Norrlunds hever en stor tuttning i sen för resten av landet. Och så är det visst att lära att färra synd av dom klagsvikten och skriva om åkta annan klagsvik. Det är alltid, absolut, ja. Hundrar av fungerar över tja i nomila är inte bara tutsch diar till ju längt vi. Hällde du att förr här vid en törva i någon lokalbläge som Norrlunds förska samfälla i också? Absolut, att jag var av det var en tutsch blå förr, ja, ut och vi hos er. Och nu är det trojätter alltid, också så störst jag. Jag hade det otroligt flott att vi inte här var trojblå. Och vi tar absolut bruk för det är ganska förlut en dag, men vi kunde inte ha mer, vi är så framhänta. Och lösningar var annars ska jag betala och ett kappa som har fått lösningarna. Så det har vi förlutit till ett land. Så det är öjliga flott att det var klara att driva det av i hundra år. Det är alltid absolut, ja. Och jag vill gärna säga att de inte lukkar vi tog i. Halgeir, här är det mäktig på att ha skrånat i Norrlundsson idag. Och man har lyssnat att det kommer borgarsjören att flytta fram röva. Men utanför, nu sitter vi inne i livande redaktionen ute i hölen som annars är fundarhölet. Ja, Norrlundsson utanför är det största tält sett upp här. Per till bäger på oss också att dräcka. Och man har lyssnat att det blir rösningen och grusar grillar. Gåste förstå att allt ändå fungerar in? Ja, jag säger att vi, John William Jan i Arkana Sintra, att jag tror faktiskt att jag bor flera timmar efter en grus. Det är väl en vecka och kyrkbö, men då flänter vi bara. Nej, vi är färre sura, men tummar skoj också. Ja. Tack för det samlande och framhållande gåan. Gåan, ja. Tack och somnäs. Om alla lyssnar